Hur kan vi fortsätta och utöva, eller kan vi inte det, Palmelinjen när vi blir medlemmar i NATO, om vi nu blir det? Det är ju nästa fråga, men den ska vi inte diskutera idag. Och arrangörer är Gamla stans S-förening, S-föreningen i Stockholm och Sofia S-förening. Och ni är alltså alla välkomna, och jag lämnar över ordet till dig, Pierre. Varsågod. Jaha, tack för inbjudan. Nu har operationen genomförts. Vi får hoppas att patienten överlever. Och om man ska hålla sig i de här slagorden, så kan man säga att om vi skulle ha tagit ställning här vi i den här församlingen till ett NATO-inträde på basis av det material som skickades ut från Sveavägen 68, så skulle man tänka på H.C. Andersen och kejsaren utan kläder faktiskt. Det var inte mycket där. Men man kan ju fråga sig då hur det står till. Borgerligheten, de jublar ju nu. Moderaterna och militärerna jublar. Och folkpartiledarna, han gick omkring i en slips som från 40-60-talet som han hade haft för när han växte upp. Och Ebba Busch säger välkomna att de har äntligen S gjort upp med Palmelinjen. Och det skulle då inte Lisa veta vad det är, så att det blir ett slag i luften. Och Anna Dahlberg, ledarskribent till Expressen, skrev då att när S nu svänger så gör man upp de sista resterna av Olof Palmes arv. Okej. Och då kan vi fråga oss, hur gick det där till då? Ja, jag kan bara tolka det när jag... Det är ju många utläggare som ringer och har varit här och frågar hur i helsike kan det gå så snabbt och svänga oss i Sverige. Och det är två förklaringar egentligen som jag kan se. Det var att vi bombarderades med en mycket ensidig propaganda som gick ut på att man nästan väntar sig att efter det hemska som man ser i Ukraina, det skulle ske början på Gotland ganska snart. Och det kan man ju skriva vettet och få det på att göra och sådär. Och den här dagliga inmatningen och paraden av militära experter som säger att om inte jag säger så blir det så och sådär. Och två av de främsta experterna på militära sidan, forskningschefer på FOI, Försvarets forskningsanstalt, de säger att kärnvapenordningen, kärnvapenavskräckningen, det är världsordningen, och utan kärnvapen så raserar världsordningen. Ja, då blev man ju ännu räddare. Så att det är ett skäl att vi fick bli bombarderade sin ganska ensidig propaganda, och de som borde tala ut gjorde inte det, och så hade de en annan agenda som de ville inte tala ut, utan det skulle gå att skylla på. Men bakgrunden till det också, att inte vi har haft en riktig genomdrivande debatt, tycker jag, på djupet och som tittar, analyserar det och tittar framåt, det är att vi på grund av Afghanistankriget som pågick i 20 år så har vi inte haft en säkerhetspolitisk debatt, därför att när vi växlade våra soldater i Afghanistan från FN 2003 till NATO, då gjorde S och M upp. Urban Ahlin och Carl Bildt som var för utrikesministern då, Carl Bildt. Och då gjorde man upp att det går in där under NATO-flagg. Och då när de två största partierna är överens i en central fråga, då blir det sällan debatt och då blir det inga rubriker ute i tidningar och sånt där. Så där vi har haft, tycker jag, ett säkerhetspolitiskt vakuum, alltså en säkerhetspolitisk debatt på riktigt som man har i Tyskland och Frankrike, har inte vi haft. Det har varit mycket slagord. Och så. Och då kan man fråga sig då, Palmelinen död som de tycker på Expressen. Och då vill jag fråga, är också då FNs deklaration om mänskliga rättigheter död? FN död som organisation? Är Olof Palmes minnesfond som är ordförande, är den också död av den verksamheten vi fungerar? Och är Olof Palmes internationella centrum? Så är det ju förstås inte. Men och man kan också erinna om några av de senaste Palmepristagarna. Den ena är död, den andra är inte död.
Den ena är då John le Carré, spionförfattaren, som vars bok Lisa har det. Och när han kom hit och mottog priset för 4 år sedan, John le Carré, så sa han först nej till att komma till Sverige. Därför att han tar inte emot litterära priser. Det är ingen pristävling. Men när jag så får jag komma och prata med dig om saken, så fick jag det dagen före Brexit i London. Och efter en lång lunch så sa han okej, jag kommer, jag förstår. Sen la han den här senaste, sista boken som det finns ute, för han tog, som heter Silver Lake, som är ute. Den la han åt sidan och började begära in papper med Palmes tal och sådär. Så under 3 månader hade vi en brevväxling och kontakt sådär. Och han kom. Och skälet till att han då accepterade, det var dels att vi gav honom en väldigt fin förklaring varför han skulle få priset. Att han var en enastående världsförfattare som ingen annan träder in i alla de grundläggande mänskliga problemen i spionform, romansform. Men framförallt var det att, som han själv sa, att vi spioner i MI5 och MI6 och CIA och sådana som under kalla kriget talade med varandra. Vi tyckte det var otroligt steril konfrontation hela tiden. Och man bara upptrappade och det blev farligare och farligare. Och då tyckte vi att det fanns en röst som fattades. Det fanns ingen förnuftets röst. Och jag inser nu, sa han, att det var Olof Palme som fattades. The Missing Voice, som man kallade resultatet för också. Så att han dog nu för 2 år sedan. Men jag tror inte att det han sa är dött, och inte Palmelinjen heller för den delen. Och den som fick priset året före, det var Daniel Ellsberg, som var världens största visselblåsare under Vietnamkriget och avslöjade alla hemliga planer som de hade i Pentagon. Och han förkortade kriget genom den här avslöjandet i New York Times. Många människor räddades på det sättet. Men han ägnade sedan sina senaste åren, i 93, nu är han fortfarande aktiv. Han hoppade och tjoade när vi precis inför vårt beslut här från Kalifornien på Zoom. Han har då växlat över till kärnvapenhotet och skrivit en bok som heter Domedagsmaskinen, där han beskriver alla planer som han har, hur det skulle se ut om man satt i kraft de planer som ligger färdiga för att förinta då de största, 100 största städerna i Sovjetunionen och Ryssland och så. Och i första vändan skulle 600 miljoner människor dö, men det skulle också få då effekter upp till Finland, Sverige, som man beskriver sådär. Och han ringde och sa, helvete, fattar ni inte vad ni gör, gå in i kärnvapenallians, det är helt tokigt. Och det var en hel sida med honom i Dagens Nyheter, för den som vill ha den så har jag här ett ex av honom, där han säger, ni är beredda att liera er med de mörka krafterna som hotar utplåna mänskligheten. Och vad sa han också här i den intervjun? Du sa till Erik Olsson på Dagens Nyheter, har du kollat på hur det går för Saab nu? Nej, så är jag journalisten. Jag ger mig katten på, jag har inte gjort sådana. Men jag måste ha gått upp. Och så kollade han Erik Olsson, när han satt där till, och det har gått upp så in i bänken 87% sen den 24 februari. Och det säger han också här att nu kommer det gå väldigt bra för vapenindustrin. Och en som inte var så glad i vapenindustrin, den svenska, det var Saab-chefen som hade räknat med att nu jäklar också kan man sälja JAS. Man hade ju en offert inne hos Finland som skulle fatta beslut nutid. Och ett mycket vasst förslag, säger han här. Och det är fullt jämförbart med det bättre moderna än amerikanska som låg där. Men det gick till Amerika strax i samband med att nyaste åkte över första gången till Biden. Så att deras relationer i första hand USA-relationen, inte svenska relationen, men gäller säkerhet. Innan, om man uttrycker synd om inte Finland hade gått med Sverige och sådär. Så tror jag att det hör till bilden. I alla fall, i år är det då, firar vi egentligen 2 jubileer och 2 år som manifesterar det som Palmelinjen stod för. Det ena var för 50 år sedan, det var världens första FN-konferens om miljön som är dum här. Och då pågick Vietnamkriget som värst. Och
i det tal som Palme hade som statsminister och värd, så sig likt, så säger han att det här som pågår kan vi inte, när vi talar om miljön, vi kan inte bortse från detta. Det är ett miljömord som pågår, ekocid. Det var första gången det användes det ordet. Och blev jävlad i amerikanerna och i skyttebarnen förstås. Men nu ska man i år, nu alltså i början på juni, så ska vi då fira igen högtidlighålla minnet av den här konferensen. Där man då talar om Amazonas, en annan, den senaste Palmepristagaren för övrigt, hon såg Paula Patricia Molinda som tillhör ursprungsbefolkningen i Ecuador som kommer hit. Men där lever han ohyggligt. Dels att han bröt makt på den tiden, för han talar inte bara om ekosin. Han talade inte bara den miljö som stod på dagordningen, han talade om miljön i fabriker och i sjöarna i havet, fåglarna och fiskarna, men också jobbarna på golvet. Det var då 50 år sedan, men i år så har vi också högtidlighållit 40-årsminnet av Palmekommissionens rapport. Och det var ju då när det var som hetskats mellan öst och väst, och man bara trappade upp med också kärnvapen mitt i Europa, utplacerade nya missiler riktade mot varandra. Och det var då som Palme var i opposition då, kunde på grund av vår alliansfrihet och hans personlighet samla folk från både öst, väst, nord och syd. Och det mest avgörande var att det var den förre utrikesministern i USA och den nära medarbetaren säkerhetspolitik till Brezhnev, och som sedan också jobbade för Gorbachev. Och de fick ihop då en gedigen rapport som slutade med att slutsatsen är att i ett kärnvapenkrig så dör vi alla. Och därför måste vi jobba för gemensam överleva, gemensam säkerhet och inte gemensam förintelse. Och det ska vi då också högtidlighålla här nu. Ja, det har vi faktiskt redan gjort. Men det var en sån där Zoom-konferens som Palme Center ordnade. Var inte du med där, Lisa, på törren? Jo. Och så Stefan Löfven, som imorgon kommer att efterträda mig som ordförande med Olof Palmes minnesfond. Vilket jag tycker är jättebra, både att jag går och han kommer. Men han sa att gemensam säkerhet är den enda vägen framåt. Och dessutom sa han nu för 2 dagar sedan att jag tror inte alls på den här idén om en kärnvapenparaply, att vi skyddade där under. Så han gick mot, kan man säga, de flesta partierna i riksdagen, de 2 i det avseendet. Så att ett annat sådant här mantra som nu har upprepats mycket i debatten om NATO och när vi gick in, det är att det finns en tid före 23 februari och en tid efter. Var det klart det finns? Det finns en tid efter, före och efter, den 11 september också. Och det lider vi fortfarande av form av jihadister och krig och flyktingar och jävelskap. Och man kan säga det på många områden. Men jag menar också att det finns en tid före och efter den 18 maj. När vi lämnar in ansökan den 19 maj. Därför att nu börjar en ny tid. Den fantastiska saga, den kronjuvel som den svenska utrikespolitiken har varit under många, många år sedan efterkrigstiden i synnerhet. Och med så har gett så mycket resultat. Den går en mycket osäker framtid till mötes om vi får se om det blir någonting kvar alls av den. Men det är därför jag tog med faktiskt, det finns bara ett par, inte många böcker ex kvar, men här är ju för, har jag försökt fylla min tid i partiet och i regeringen och på olika håll i FN-tjänster och som bildar kärnan. Här har vi en, ska man säga, skatt av Palmelinjen och Sveriges utveckling, men som fortfarande liksom är aktuell i högsta grad, och jag exemplifierar den i miljö och kärnvapenfrågan. Så det kan jag se ner även om det är de sista exerna. Nu så ska vi då alltså i NATO så väntas också en plats i NATOs kärnvapengrupp, Nuclear Planning Group. Det
fick vi inte veta i förväg förstås. Det var liksom inga detaljer om det. Och då säger man att det behöver vi inte alls. Vi får se. Men de sitter där och uppdaterar den här rapporten, den här kartorna som Ellsberg hade upp med att förvänta städer. Och så. Och det är klart att ryssarna gör samma sak och sådär. Men det betyder inte att vi nödvändigtvis måste vara med, vi också som inte har hållit på med det där. Utan vi kanske i det här läget ska skaffa oss en egen nisch om det går. Så att vi kan fortsätta också att driva frågan om ett kärnvapenstat. De säger ju kärnvapenstaterna. Och det här är en oerhört intressant historia jag hittade. Jag hittade ett på Vita husets hemsida. Den 3 januari kom de ut med ett statement om kärnvapensituationen tillsammans med de andra 4 kärnvapenstaterna som är utgör med 5 permanenta medlemmarna. Då säger de samma sak som Haagkommissionen sa. Det finns inga exakta citat. Det finns inga vinnare kärnvapenkrig. Vi måste samarbeta för att överleva alla dem. Och det här är då Ryssland. Och det var de bästa experterna på det, skickade från huvudstäderna från Kina och från Ryssland och så vidare. Och som sa detta och som talade att vi måste nu ta på allvar med det här med att det blir ingen bra upptrappat, vi måste ta tag i detta. Och när Palme levde så var det 5 kärnvapenstater, det blev 9. Och det är ganska intressant, precis de fredsänglar som har skaffat sig där. Israel, Nordkorea, Pakistan och Indien som är de nya medlemmarna. Men i det här uttalandet så talar de också om representanterna från de här kärnvapenstaterna att de ser fram emot NPT-konferensen där man skulle fortsätta om nedskärningar i kärnvapenstaterna. Intressant är detta därför att när Putin slog till en och en halv månad senare då hade de här ingen aning om detta. Och det här var ju hela experter, alla expertkår som fanns också från militärstaben i Moskva. Så att det här är Putins krig i högsta grad. Men detta är också Palmekommissionens rapport ligger kvar i de här samma argumentation som upprepade de här fel i sitt uttalande. Ja, nu kommer frågorna tror jag. Men vi har kommit in i någonting som är okänt för oss. Och det är mycket frid och fred nu i Washington och i Bryssel i högkvarteret och sådär. Men det börjar med Turkiet då. Och jag vet inte om ni läste i Dagens Nyheter idag en expert, alla dessa experter, på just Turkiet och den kurdiska frågan. Han säger att det här är en realitet vi måste ta. Alltså, Turkiet har ett problem där med kurderna och det måste vi se. Och även om vi stöder kurdernas rätt till så får de ju mer eller mindre offras för NATOs skull. För det är en större fråga. Så det har vi liksom ett annat litet problem. Och sen har vi nu plötsligt också konfronteras vi med ett stort flottbesök. Ett gigantiskt hangarfartyg som jag vet inte hur det gick. De kunde knappt komma in i svensk skärgård så stort är det ohyggligt stort med flygplan och allt möjligt, missil och grejs. Och jag googlade därför, blev nyfiken och så fann att de var med i Irakkriget, det illegala Irakkriget. Och då såg jag också, då tänkte jag tillbaka där, så jag, då bläddrade jag min bok där så såg jag, hur var det när jag var där, jag var ju FN-ambassadör när det pågick. Jo, då sa ju Bush, som var i det avseendet värre än Trump, för att ledde till kriget och sånt där. Han sa att om ni inte är med oss så är det mot oss efter 9/11, snacka om datum för och efter. Och Tyskland och Frankrike hade starka personligheter, Schröder och Chirac, de sa aldrig helvete. Och Chirac och egna kärnvapen också fanns. Så de stod på sig och tyckte att det här är ju galenskap och de har andra intressen och sådär. Så, där. Så de sa, men 17 av NATO-länderna, 6 av dem var kandidatländer då för Östeuropa, gick med i detta illegala krig. Och i Sverige så sa Björklund, om ni kommer ihåg honom,
att vi skulle gå med i kriget för att kunna göra oss dit. Så att visst, vad är det på? Kan det ske påtryckningar inom NATO? Det skedde då under Bush-tiden. Och vi har märkt nu det här med Erdogan och med judar och kroater. Vem hos är next? Nu ska vi inte överdriva den grejen, men det visar ju att det här är ingen samling av likasinnade med oss i alla fall. Så det är några sådana här problem som dyker upp. Ja, hela flyktingpolitiken har vi också naturligtvis som vi ser nu och har haft sedan Afghanistankriget. Och min kritik är ju mot NATO-inträdet, jag ska inte gå in på det, men det har ju varit i rubrikform bara. För det första att vi har varit med i Afghanistankriget i 20 år, alltså i NATO. Hur fan funkar den organisationen som gör bete sig så illa? Det är världens största militära maskin hade man i Afghanistan. Och ändå åker man på pumpen. De hade ju fått avgå om det var ett styrelse som misskötte sig så. Så det var så det ena. Och det andra är förstås kärnvapenfrågan som nu. Och det tredje är att det finns ju då risk för att Putin går. Och Putin, jag menar Trump, tillbaka. Och i en eller annan form. Och det är ju faktiskt en rejäl risk för detta. Och han kommer ju inte att skicka NATO-trupper tillåta att skicka till Estland eller Sverige om man skulle invadera, vilket jag inte tror. Putin har fått sitt Poltava i Ukraina. Han har gått till Afghanistan, sitt Poltava. Han visar att han har klarat av ukrainarna och har inget intresse heller av Östersjön eller Gotland. Och nu blir istället Östersjön ett NATO-hav. Och det är väl inte så smart kanske om man ser strategiskt på det. Och det uppmärksammar faktiskt Stefan Löfven om dagen också, så det kan innan vara på den. Det kan väl inte vara klokt att vi lägger till en ny kloss runt omkring avskärmar dem. Det ger ju näring till Putins destruktiva berättelse att vi alla är emot oss och sådär va. Så, ja, och det som vi upplever idag i Washington, det behövde vi inte för att få det stöd som vi skulle få. Ända sedan Eisenhowers tid på 50-talet så har amerikanerna sagt det som Biden sa när han var här i Sverige för ett par år sedan. Om ert territorium hotas, då kommer vi. För de har intresse av. Men först om det är krig alltså. Och är det krig, ja, då är det, then we all go together. Kärnvapen. Och det är det som också är det läskiga med kärnvapen. Och varför vi måste försöka med alla krafter att hänga i den frågan. Det är ju att kärnvapen ger despoterna ett övertag. En sån som Putin. För han kan då blackmaila. Och skulle det ha gått riktigt jävligt för dem totalt i Ukraina, så är det många som tror att han skulle ha sagt att inom taktisk kärnvapen där, boom. Och det skulle inte någon ha kunnat ingripa. Och vem är det som, inte allra minst NATO, det blir kärnvapenkrig. Och vem är det som bistår Ukraina mest? Militärt, humanitärt, politiskt. Det är USA, EU och FN humanitära. Men NATO ger ju inte någonting. Det kommer allting genom EU, fredsorganisationen, i det här fallet bra för det försvarskrig. Så det måste vi hänga i och försöka göra vad vi kan. Jag nämner mig slutet. Vad gör då vi som är fredsälskande socialdemokrater och andra, och vänsterpartister och miljöpartister? Jag måste ta vatten, jag ska säga det. Ja, vi måste då naturligtvis få till ett avtal, en lag, en svensk lag som reglerar det här med kärnvapens placering i Sverige, alltså icke-placering. Och man måste också ta med de här besöken, om de är bestyckade eller inte med kärnvapen som kommer till våra hamnar. Och överhuvudtaget att vi inte vill ha någon lagring här, en transit och så. Och det finns ju så motion faktiskt ganska utförlig nu lagd av MP i riksdagen. Och den innehåller alla de punkter som man kan tänka sig behövs på den frågan. Det är ju en central fråga. Och sen får vi böka den här med kurderna naturligtvis, men det är en mindre sak i sammanhanget faktiskt då. Så att
Jag tror att det finns, jag ska sluta med det. Jag deltog i Stockholmsdistriktets dialog. Och vi var ju då 300 sa det vi var på digitalt. Och vi delades upp i 8 arbetsgrupper där vi kunde diskutera efter att ordföranden hade avlämnat något sömnigt manamt. Och så gick han inga besvarade på frågor. Men i alla fall i de här 8 arbetsgrupperna så var det först en arbetsgrupp, jag ska inte säga vilken del av Hammarby Sjöstad det var, men de var lutade mot NATO. 3 var urförbannade för att processen hade gått så jäkla fort, ville inte vara med, men de ville inte legitimera. Och 4 var emot NATO, varav 2 var fullkomligt rasande. Vad är det för jävla parti? Och jag skrev ner allting när jag hade redan så kommit till de här grupperna. Och sen så när Karin, vad heter vår ordförande i Stockholm? Karin Malmgård. Ja, när hon går in på Sveavägen till partistyrelsen för att bestämma om det här, så säger hon, ja, jag ska rösta för. Jag, inte fan hade hon mandat i alla fall från medlemmarna, ifall det är så uppenbart. Där har vi ett problem. Och därför är det ju viktigt, förutom den här lagstiftningen om kärnvapen, det är att nu när partistyrelsen i sin visdom har insett att förstått att det finns en stark motstånd inom rörelsen, så nu ska det internationella programmet som antogs av Göteborgskongressen, var det Göteborg? Ja. Den ska nu uppdateras så att man ska väva in lite då med kärnvapenfrågan i synnerhet. Va? Och här gäller det att vara på tårna så att det inte blir en liknande process. Jag tror inte de vågar göra om det här skenprocessen som Aftonbladet kallade för. Men det gäller ändå att vara på tårna. Och nu säger de att nu ska vi sätta igång, det är ju efter valet. Ja, då kan vi göra vad som helst. Så att jag tror att det gäller att formulera frågorna ordentligt för valet och sen konfrontera de som vi ska välja. Du ska ställa mig. Du kommer att ställa dig. Ja, så det är en sådan grej. Allra sist ska jag läsa en dikt för er. Jag har bara danska på spanska. Jag förstår dansk. Den är skriven av Inger Herjong. Mikrofon. Det är skriven av norskan Inge Hagrup. Hon skrev 1960. Den heter Jag mötte en gång en man. Jag mötte en gång en man med förbindelser i de mest informerade kretsar. Han tröstade mig och sa, atombomben existerar inte. Det är bara propaganda. Var trygg, det är inte sant, sa den mycket informerade mannen. Mina herrar statsmän, kanske detta är hemligheten med deras stora lugn. Kanske är det slett enkelt så att denna så kallade atombomb inte existerar. Tack för mig. Ja, tack Pierre. Och nu tänkte jag att bjuda upp Lisa Nobo. Relativt ny ordförande i SSU-förbundet. Och när hon har pratat, då är det möjligt givetvis till frågor eller synpunkter eller så, både till Pierre och till Lisa. Och jag tycker det är hemskt roligt att du gav dig tid att komma hit så hastigt inkallad. Därför att din organisation, SSU-förbundet, tog ju ställning mot. Och inte bara din organisation utan även studentförbundet. Även Tro och Solidaritet, Gamla Broderskap och även Kvinnoförbundet, inklusive dess ordförande som är miljöminister i regeringen. Det tyckte jag var klart intressant. Och just att du då, och SSU-förbundet och studentförbundet då, det är otroligt viktigt tycker jag att ni som är unga då yttrar er. Det har ju funnits när det gäller säkerhetspolitik, utrikespolitik, NATO-fråga och så har det ju funnits en, att de äldre då, ursäkta Per, är aktiva och har stora kunskaper, är väldigt engagerade. Och så blir det väldigt negativa kommentarer om detta ibland då.
Det är typiskt. Men nu har SSU-förbundet och studentförbundet lite grann suddat bort det. Nu kan vi inte bara säga det. Och därför är det väldigt roligt att du är här. Varsågod. Tack så mycket. Man blir ju imponerad av Pierre när man sitter och lyssnar. Att någon kan hålla låda och vara så konsekvent i liksom 25 minuter. Det kommer inte jag att vara. Så ni får liksom hålla i er. Jag är också jättetrött idag. Jag spenderade hela dagen på ett jordbruk någonstans norr om Stockholm. Och tittat på köttdjur och pratat jordbrukets framtid tillsammans med LRF. Mycket intressant, också ganska tröttsamt. Så jag ber om ursäkt på förhand. Jag heter Lisa Nåbo, är förbundsordförande för SSU. Jag valdes i augusti förra året. Så relativt ny, men det börjar närma sig ett år och våra mandatperioder är ju bara på 2 år. Så jag är snart halvvägs. Och det har varit en intressant första tid som SSU-ordförande, minst sagt. Det var inte det jag trodde att jag skrev under på när jag liksom lämnade in min kandidatförsäkran till valberedningen. Att prata NATO och regeringskris och partiordförandeskap i 6 månader. Men det är i princip det enda jag har gjort. Men det har också varit väldigt kul och intressant och väldigt viktiga frågor. Jag är inte från Stockholm, jag är från Linköping. Så att jag är ju uppvuxen med att varje jul så flyger JAS-planen i formation över grundskolan och sen så kommer de och bjuder på godis. Så att jag har kanske också en lite skev bild av liksom försvaret. Jag har blivit indoktrinerad eller uppfostrad i att också se att det finns jobb, tillväxt. En stolt industri liksom, i försvarsföretagen. Sen har man ju lärt sig att liksom, bli bättre på att kritisera det där. Ju äldre man blir och desto mindre godis man fick. Men som det nämndes här så var SSU snabba, tidiga med att säga att vi inte ville se ett svenskt NATO-medlemskap. Det vill vi fortfarande inte. Och det finns ju många anledningar till det. SSU, vi har... Vid årsskiftet hade vi 11 000 medlemmar. Jag tror nog att det finns, eller jag är övertygad om att det finns en solklar majoritet emot ett NATO-medlemskap i SSU. Men det finns väldigt många anledningar till varför man är emot. Och man får olika förklaringar beroende på vilken SSU-are man frågar. Men vi känner ju inte krig. Jag är född 94. Jag har inget minne av ett krig i Europa. Barnen som kom ifrån forna Jugoslavien, de var ju inte flyktingbarn i mina ögon. Det var ju mina klasskamrater. Och den känslan delar jag med väldigt många unga, eller med de allra flesta unga i Sverige. Vi känner inte kriget som någonting som finns här. Utan det är någonting annat någonstans långt borta. Och någonting som vi då har ett ansvar att förhindra att det också kommer hit. Eller någon annanstans. Så att anledningen till varför vi är emot ett NATO-medlemskap skiljer sig ju emot hur mina föräldrar resonerar. Hur mina mor- och farföräldrar resonerar. För de minns ju krigen. De har ju sett Europa i förfall liksom, på mer eller mindre nära håll. Men i och med att vi har fått växa upp i liksom världens bästa land med liksom ett välfärdssamhälle, med liksom en krattad manege egentligen, så ser ju vi också hur bra livet kan vara om vi slipper kriget. Och att det är någonting värt att kämpa för. Så vi är ju emot krig. Det är inte så kontroversiellt att säga, men vi menar det på riktigt. Och det gör mig nu i... Ja, men idag så satt jag ute på med LRF då, åt lunch och då så var också Moderata ungdomsförbundets ordförande med på det mötet. Och hon är också skötte, vi är från samma ställe. Och på baksidan av hennes mobiltelefon så står det så här: jag var för NATO innan det var populärt. Och det är ju så töntigt. Alltså det så erkänner att man är en förlorare liksom. Men också att man ifrån högersidan inte kan se någonting negativt med ett NATO-medlemskap. Allting är perfekt. Och jag kan skriva under på att det finns en hel del saker med NATO som kanske är bra.
Men att ensidigt säga att det är perfekt, det visar ju på hur naiva unghögen och också gammalhögen för den delen är inför vad kriget och vad NATO har för roll i världen. Så vi ogillar krig. Det är en anledning till varför vi tog ställning emot ett NATO-medlemskap. Vi är också extremt kritiska till att vi släpper vårt självbestämmande till icke-demokratiska nationer. Och det har ju liksom de senaste 2-3 dagarnas rubriker om vad Turkiet och Erdogan säger verkligen liksom satt fingret på att, så här, att det är ett problem. Att vi ska behöva bedriva någon sorts kohandel med våra egna principer för att få vara med i en försvarsallians vi kanske egentligen inte riktigt vill vara med i. Det är också ett problem. Väldigt många SSU-are har också ett starkt engagemang i kurdernas rättigheter och har själva rötter i Kurdistan och drömmer om ett fritt Kurdistan. Så att samarbeta och sälja ut vår militär och vår frihet och vårt självbestämmande till Turkiet är helt, helt otänkbart. Och det gäller ju även andra icke-demokratiska länder som nu börjar snegla på NATO och ett eventuellt NATO-medlemskap. Att det inte finns ett krav på att man ska vara en demokratisk stat för att vara ett NATO-land, det är ju helt sjukt. Sen har vi lite svårt för USA. Det har vi, det ska jag erkänna. Och det har nog SSU kanske alltid haft. Men i det här avseendet så har vi ju egentligen brist på tillit. För 2 veckor sedan så var jag på Bommersvik, vår kursgård, och vi hade förbundsstyrelsemöte. Så på kvällen så gick vi och satt oss i bastun, jättehärligt. Och helt plötsligt kommer in ett gäng som är där på svensexa in i bastun. De hade en annan stämning i kroppen än vad vi hade som satt där liksom och typ slet vårt hår över NATO. Och så kommer liksom 8 killar runt om fötterna in där. Och de ville också prata NATO. Unga män, och de var kritiska mot NATO. Och det chockade mig, men det var ju också glädjande. Och så, precis, de försökte smära, kanske var det. Och de lyckades i sådana fall då, för det var ju kul. Men en av de här killarna, han var så här, jag vet inte, det är så komplicerat och det känns som att det går så fort. Och så sa han så här, ja men du vet, man ska inte gå och handla när man är hungrig. Och så känns det att vi håller på med nu. Att liksom vi skyndar in i ett beslut som vi kanske tar på liksom hungrig mage liksom, eller för att vi är stressade. Så att den där känslan finns ju även utanför liksom arbetarrörelsen, även utanför för det här rummet. Att det känns som att det har gått väldigt fort. Och har vi tagit ett snabbt beslut utifrån hur läget ser ut här och nu utan att tänka på hur det kommer se ut om 10, 15, 40 år? För det är där skon klämmer med mig och USA. Att jag tror inte att de om 15 år kommer bry sig om Europa på samma sätt som de påstår att de gör idag. Utan då kommer det vara andra delar av världen som är mer intressanta. När man börjar kriga med Kina med mer än bara ekonomiska liksom, maktmedel, eller när man är i Afrika och försöker liksom, konkurrera ut de ryska eller kinesiska intressena som får ta sig uttryck där. Kommer vår del av världen vara så trygg som vi tror att den kommer bli om vi kan gömma oss under liksom USAs stora vapenarsenal? Jag tror inte det. SSU tror inte det. Vi tror att vi kommer ändå stå ensamma om kriget kommer i framtiden. Och det var ju också Pierre inne på, att det är tveksamt om Trump eller andra amerikanska ledare kommer bry sig särskilt mycket om Gotland om några år. Så vi sa nej. Vi vill inte att vi ansöker om ett medlemskap i NATO. Vi redogjorde för våra anledningar, men vi sa också att vi kan inte heller bara ha det som vi har det idag. För uppenbarligen har ju säkerhetsläget förändrats. Uppenbarligen så är Finland på väg i den här alliansen. Vi har tappat våra närmsta bundsförvant. De som vi planerade våra liksom övningar och vår säkerhet tillsammans med. De kommer nu längre inte planera det med oss, utan med någon annan. Vad ska vi göra då istället? Och då så tänkte vi, ja men demokrati är viktigt. Internationellt samarbete är viktigt. Vi har EU.
Och det är inte helt okontroversiellt att som SSU-ordförande säga att vi ska satsa mer på liksom EU-medlemskapen. Det är inte helt okontroversiellt, verkligen inte okontroversiellt att det som SSU-ordförande säger att de tycker att EU ska satsa mer på ett gemensamt försvar. Det hade för 10 år sedan varit helt otänkbart. Då hade jag liksom behövt avgå på studs som jag hade sagt en sån sak. Men nu ser man det som ett reellt alternativ. Eller kanske som det enda alternativet vi har. För vi är inte heller jättesugna på att lägga liksom 4% av vår BNP på försvaret och i utbyte ha en höger som monterar ner välfärden och stänger ner våra skolor och liksom lägger ner våra fritidsaktiviteter. Så vi behöver ett alternativ. Och det alternativet vi såg och fortfarande ser och som fler och fler ledare i Europa öppnar upp för, franska presidenten har sagt att det så det kommer bli i framtiden när USA struntar i oss. Men då kommer det vila på att vi i EU har en gemensam solidaritet med varandra. Och det vill vi bygga mer på. För att vi har demokratiskt valda ledare i EU som både går att ställas till svars. Det går att ansvarsutkräva vad de gör. Jag är ingen NATO-expert för att jag är, liksom, jag är 26, jag är 27 år. Så jag är ingen expert på NATO. Jag har ägnat andra saker i mitt liv åt än att läsa på om NATO. Men vem är det man ringer? Vem är det man mejlar till? Vem är det man ställer inför rätta om man är missnöjd med någonting i den organisationen? Ja, det är ingen som vet. Eller inte jag i alla fall. För det är inte så det fungerar. För de är inte valda av folket, de som sitter där och tar våra försvarsbeslut. Men det skulle de vara i EU. Och det är så vi vill att det ska vara. Så det är det vi har lyft upp som alternativ. Många har ju liksom sagt att den här processen har liksom gått väldigt fort. Och det håller jag med om. Men jag tycker faktiskt att partiledningen har varit väldigt bra på att lyssna på mig. Och att lyssna på S-studenter och trosolidaritet och S-kvinnor. Man har varit mån om att ha med oss i processen. Man har inte tryckt på att vi ska ändra åsikt, för det har man insett att det är kört. Liksom, vi lyssnar inte på de liksom, gamlingarna, eller på att säga. Vi gör ju som vi vill. Liksom. Men man har varit väldigt mån om att vi ska få ge vår kritik, lyfta fram våra synpunkter, men också att vi ska vara någon som kan fånga upp det här missnöjet. För man ska kunna vara liksom, förbannad på sossarna utan att behöva gå med i Vänsterpartiet. Man kan påverka från insidan och det är då jag tycker att det är bra att våra sidoorganisationer finns med. Och jag tycker att man har tagit oss på allvar. Och det kanske också är en lyx med att vara SSU-are är att det är alla de som sitter på makten. De har också varit SSU-are en dag. Så de är väldigt måna om att vi ska tycka om varandra och det är ju både bra och dåligt. Så vi har förespråkat en EU-linje. Vi har till viss del lämnat tanken om att vara helt alliansfri. Men vi vill ha en allians som bygger på demokrati och inte på liksom, köpa en grillad kyckling för att det luktar gott när man liksom, passerar den i matbutiken. Det vi gör nu, vi är ute och både internt, det är EU-möte här snart, men också ute i media och pratar om att vi också vill se en lagstiftning, en förändring utav svensk lag ser ut. Jag sa det på 1 maj i tron om att jag sa något jätteradikalt och så tog det liksom en kvart och säger Magda samma sak här i Stockholm. Jag vet inte, jag kanske lyssnade in på vad jag sa, men det är viktigt att vi garanterar att kommande generationer utav unga här i Sverige får leva i ett Norden fritt från kärnvapenhot. Ingen är liksom trygg med tanken om att det kanske ligger och guppar i Stockholms kaj. Liksom. Jag känner mig i alla fall inte trygg om det skulle vara så. Så att vi driver på för att det ska skrivas in i svensk lagstiftning. Finland har en jättebra kärnenergilag. Om de släpps in i NATO med den lagstiftningen finns det ingenting som hindrar oss att vi skulle kunna ha en liknande där det är helt förbjudet att både föra in, transportera och tillverka kärnvapen på finsk mark. Den tycker vi är skitbra. Det är socialdemokrat som har motionerat om den tidigare. 2018 så tror jag var Laila Narragi som är tidigare förbundsstyrelseledamot för SSU, nu med den här riksdagsledamot som motionerade om att man skulle se över lagstiftningen. Har inte hänt någonting med den, vad jag kan se.
Men det driver vi på för och är rätt högljudda så att folk ska känna att det inte bara är miljöpartister och vänsterpartister som under liksom 3 månader utav NATO-diskussion satt liksom tysta, som nu hoppar in och liksom kapitaliserar på missnöjet. Så man inte ska gå till dem utan inse att det än finns röster inom socialdemokratin som vill se över lagstiftningen. Jag har inte gett upp om det än, jag tror kanske att vi kommer lyckas. Jag kommer i alla fall gnälla på nästa VU-möte om de inte ger oss positiva svar. Mycket av det vi gör också är att lyssna på unga. Att ta deras oro på allvar. Unga är ju mer kritiska mot ett NATO-medlemskap än resten av befolkningen. Och det kan man ju inte tro. Eller jag vet inte, de senaste åren när jag har gått på olika möten om så här kärnvapennedrustning, då har jag också dragit ner medelåldern, där kan man ju säga rätt rejält. Men unga är väldigt kritiska till kärnvapen, man är livrädd. 25 februari så hade jag ett mejl i min jobbmejl från en ung tjej som frågade, vad gör vi nu? Hur tar man reda på vårt närmsta skyddsrum finns? Så liksom en 15-åring som vänder sig till oss för att man är livrädd. Och det där är ganska vanligt och någonting som är rätt nytt för vår organisation, att vi också behöver hantera väldigt unga människors rädsla. Även om vi också har blivit lite vana på grund av klimatet som också oroar oss väldigt mycket och väldigt många unga. Gud vad jag har pratat på. Nu kör vi. Sista här då. Det vi fortsätter att göra nu. Ja, men vi ska fortsätta att påverka internt. Vi ska se till att man inte ger vika för Turkiets krav. Liksom, där drar vi vår röda linje. Liksom. Så fortsätt att trycka på där. Fortsätt att trycka på för att vi ska ändra lagstiftningen så att vi slipper liksom husera amerikanska eller franska eller andra länders kärnvapen. Vi ska fortsätta se till att satsningen på utbyggnaden av försvaret inte sker på bekostnad av andra värden. Vi tycker jättegärna att man får införa någon sån här beredskapsskatt. Man kan väl återinföra värnskatten, det var väl det den var till för. Nu har vi ett nytt sånt läge, dags att återinföra den så vi kan finansiera detta. Jag är i alla fall inte jättesugen på att se att liksom ungdomspsykiatrin eller skolan eller klimatarbetet får ännu mindre resurser för att man ska hänvisa till ett försvarsarbete som också är ganska miljöskadligt. Liksom. Vi ska vara en plats för missnöje men också en plats för politisk påverkan. Det är det som är SSU:s paroll, att vi ska samla missnöjda människor, unga som är trötta på hur samhället håller på att utvecklas. Vi ska se till att de får liksom beväpna sig med fredliga vapen, med argumentationsteknik, med debattartiklar, med gemenskap. Och sen ska vi se till att påverka politiken i den riktning som vi unga vill se. Jag ska också vara med i den här gruppen som ska uppdatera det här internationella programmet. Jag lovar att jag ska fortsätta jobba på för att vi ska fortsätta vara en tydlig röst för nedrustning och för fred i framtiden. Även i det uppdaterade internationella programmet. Det är jag. Tack! Ja, jag utlovar ju att någon fråga eller någon synpunkt, så är ordet fritt. Ja, hej. Tack så hemskt mycket Lisa. Du var verkligen uppmuntrande och Pierre, du ger alltid mod och styrka när man träffar och hör dig. Jag heter Peter Lamming och jag tänker på en sak. Alltså, vi inom Arbetarpartiet har alltid satt jobben först och det skrämmer mig. För att när man säger jobben först, det står aldrig på några valaffischer. Det står välfärd och det står omsorg och det står massa trevliga ord. Men jobben först betyder att tillverka för fan mer vapen i Bofors. Tillverka mer flygplan i Linköping. Satsa på krig, det ger jobb. Och det skulle jag vilja höra era kommentarer på. Du tar en fråga till. Ja, hej, jag heter Jonathan. Jag är från Huddinge och jag har bara en så här snabb synpunkt gällande NATO. Och det är att man får aldrig glömma att för 14 år sedan så sa CIA:s dåvarande direktör William Burns att väst, NATO specifikt, provocerade Ryssland med deras frammarsch i Östeuropa. Och han sa då
då är det här William Burns, att det skulle så här braka loss, en konflikt skulle kunna komma fram som följd av västs frammarsch. Man får aldrig glömma att västvärlden historiskt sett har varit imperialistisk. Om man kollar på NATO 1999, i 78 dagar så bombarderade man Serbien. Man dödade 2500 civila och skadade 10 000. Man får inte heller glömma i Libyen. Det här, NATO är inte en försvarsallians. Det är en aggressiv mordmaskin. I Libyen, just nu så pågår det slavhandel av människor. Man säljer människor för $400 per person. Där ISIS har en presence, alltså de existerar i Libyen. Ingen påstår att Muammar Gaddafi var en ängel. Men det var verkligen inte en sån här hellscape, liksom ISIS infested land som det är nu. Man ser också i en av mina idoler inom FN, även fast jag har många kritik, mycket kritik mot FN, är Kofi Annan. Kofi Annan, västvärlden trodde att Kofi Annan skulle vara servile, någon som skulle lida väst. Men det visade sig att han inte var det. Han kritiserade USAs beslut att gå in i Irak. Och då använde man hur många smuts... Man använde sig av det smutskritik och smutskampanjer mot Kofi Annan. Och det tärde på hans hälsa och energi. Och han blev en mycket, mycket väldigt deprimerad man efter det. Pierre sa att du var diplomat i FN. Jag tror du känner till det här, det man gjorde mot Kofi Annan. Det var vidrigt. Och man får inte heller glömma USAs användning av kemiska medel i Vietnam. Agent Orange, Napalm. Ja, det är vidrigt. Det är bara, gå aldrig med i NATO. Det är en skriva. Tack. Ja, och sen har jag själv en fråga kanske närmast då till dig, Pierre. Nämligen att det här som vi pratar om Palmelinjen är en död. Alltså mot krig, för fred, mot kärnvapen, för nedrustningskontroll, mänskliga rättigheter. Att inom NATO, om vi tar Norge, Kanada, Nederländerna, de har lite grann kunnat föra en självständig politik. Är det så, eller har jag missförstått det här? Ja, tre frågor. Fjärde, då. Jag måste tänka vad jag ska svara på det där först. Först vill jag säga att det där om Europa som ett alternativ, det är ju otroligt viktigt. Och tidigare var det ju så att Kissinger sa, vem ska jag ringa när vi talar med Europa? Och så var det ett uttryck för att det var ingen ordning i Europa. Jag kunde inte snacka med någon och blir alltså svaga. Men nu kan jag ringa från der Leyen eller Borrell eller Charles Michel. Så att nu finns det på det sättet. Så att det tycker jag är helt riktigt. Ja, din fråga gäller då om... Det var din fråga först. Peter, ja. Det var många frågor. Men det var... ja. Om det är möjligt att inom NATOs ram ändå fullfölja Palmelinjen till viss del. Och då undrar jag om jag har förstått det rätt här med Norge, Kanada och Nederländerna. Alltså, Palme skulle jag titta då framförallt på kärnvapen eftersom hans sista tal han höll i FN85, det var att man ska införa ett kärnvapenförbud. Och inget NATO-land har skrivit under kärnvapenförbudet. Vi röstade för men fick tillsägelse av NATO och Pentagon att inte göra så. Vi kommer inte kunna göra det heller, tror jag. Det är ingen, vi satsar allt på att Lisa får igenom det i gruppen där. Men absolut ska vi kräva detta för att testa på allt det här nu, att vi nu ska in i NATO, så måste vi ha några lackmustest. Och det här är ett sådant att man måste kunna sätta, och att man står emot för kurdernas skull också naturligtvis. Så att det där, alla de här argumenten att
Norge kan göra sig och så. Ja, det kan de kan göra sig. Så när de sätter av en halv miljard till medling så har de gjort alltid. Och så medlar de. Ibland går det bra, ibland går det inte bra. Och då är det ingen, de stör ingen. De stör ingen. Det är en annan sak om medla. Jag menar, vi kunde inte få för enda gången som FNs säkerhetsråd har mötts utanför New York. Det var när de kom till Dag Hammarskjölds gård nere i Skåne i Blekinge för att diskutera Jemenfrågan under Margot Wallströms inbjudan. Så att det är en helt annan sak. Nej, alltså det är oförenligt. Det är en militär allians. Däremot kan vi göra mycket inom EU naturligtvis. Men det är en militär allians och där ytterst USA stödjer. Sen tycker jag att det är så fiffigt att kalla det för en mordmaskin, därför då stöter det redan bort människor och tycker det är överdrivet. Men att det är klart att de går ju USAs väg och det är så. Afghanistan-kriget är ju den stora grejen, 20 år där. Och det var ju de Pentagon som styrde och växlade hela tiden strategi för att funka inte va. Och de andra hade ingenting att säga till och vi hade ingenting att säga till. Och vi vågade inte analysera vad som hände heller. Ja, i Linköping så brukar man säga att, jag minns inte om det är 20 eller 30 000 jobb i Linköping som är direkt eller indirekt beroende av Saabs tillverkning av vapen. Så det är klart, det är en jätte, alltså det är en relevant fråga liksom. SSU är ju inte emot en vapenindustri, däremot är vi ju emot en vapenexport till icke-demokratiska länder eller länder liksom som är i konflikt eller sådär. Utan vi tycker ju att det är bra att vi har förmåga att liksom försvara oss själva. Men sen kan man ju alltid diskutera hur stor en sån industri ska vara eller vad man ska syssla med för typ av tillverkning. Innan jag blev förbundsordförande så var jag talesperson för freds- och säkerhetsfrågor i förbundsstyrelsen för SSU. Så då blev jag inbjuden till väldigt många olika möten med försvarsindustrin där man försökte liksom sälja in ammunition som så här klimatvänlig för den var blyfri och så här. Och sådana där saker kan man ju verkligen kritisera till vilket pris det är vi satsar på någonting eller inte. Och det finns ju ganska mycket andra dåliga saker vi håller på med i världen som också skapar jobb. Alltså, jag vet inte, oljeutvinning och kolgruvor och annat som liksom förstör vår existens. Så det är inte helt enkelt och det finns framförallt många samhällen i Sverige som är mer eller mindre direkt beroende av att det finns en pågående vapenindustri där. Och de lär väl kanske också gynnas av ett NATO-medlemskap rent ekonomiskt. Så det kanske också har varit ett intresse som har spelat in vad det här gör med vapenexporten som är en av våra största inkomstkällor. Men det är vi också gärna med och kritiserar och lyfter fram och försöker påpeka det i alla fall. Sen tänkte jag på något annat smart, men det har jag glömt bort. Ni får ta mig för mitt ord. Ja, men vi... Jaha, en fråga till. Bra. Eller hur? Ja, avrundning. Ja, snart. Okej. Okay. Då kan jag sitta eller ska jag stanna på oss? Varsågod. Ja. Nej, jag tänker... Vi gick ju med för 12 år sedan i Socialdemokraterna och under de 12 år sedan så har jag, tycker jag, bevittnat en någon sorts... som kallar för en ideologisk urrakning i någon mening. För att jag är ändå född 63... För mig är det så uppenbart att USA är väl den makt som har stått för flest civila offer i olagliga krig i Karibien, i Vietnam, om man räknar det på, lika efter 45 förstås, inte före 45, då är det en värdefull insats. Och för mig är det på något sätt så uppenbart att det där är väl inte en positiv makt att sätta sig i, gå i allians med. Liksom. Vietnamkriget, Palmes kritik om USA. Och just Palmes kritik av USA, det var väl den här nya då med socialdemokratin, att man till skillnad från många andra västländer vågade kritisera. Man gick liksom, man blev inte antiamerikansk, men man vågade kritisera USA, vilket oerhört liksom. Och nu känns det som att man är tillbaka till kanske ett 50-tal, för därför Pierre Schori rätt med mig fel. Men jag tror att socialdemokratin på 50-talet var väl mer USA-lojal. Det fanns inte den kritiken mot Vietnamkriget, vad jag har läst, jag kan ha fel där. Att det var det som var unikt av det med Palme, den här tredje ståndpunkten då, och kritiken. Och nu är vi tillbaka till någon sorts 50-tal där vi jamsar med liksom, någon sorts proamerikansk
nästan lite intellektuellt ohederlig, bortom det intellektuella så att säga. Och sen tänker jag också att det gäller ju så mycket annat. Det är LAS-frågan, det är strejkrätten, det är en sån, under mina 12 år så har det bara gått så att säga ideologiskt åt någon sorts, jag vet inte vad, total förflackning. Så att, och jag är lite fascinerad, vad beror det här på liksom? Är det bara jag så? Alltså, ser man inte det? Är det inte politiskt kunniga människor som har missat de här aspekterna? Tack. Det pågår en livlig debatt kan man ju säga. Det är väldigt massa frågor som du rör. Ja. Anders Norman här. Nu kommer vi att få skäl här. Jag lyssnade på Markus Kalfatides igår. Han pratade om internationell ekonomi och reformisterna. Och då var det 13 män och ingen kvinna. Nu börjar det bli samma sak här. Så att jag skulle också vilja ha en kvinnliga sida. Jag frågar, får man gå med i SSU? Då kanske det är dags att gå med. Du kommer inte få någon rösträtt tyvärr. Alltså det är åldersgräns. Då är det reformist när jag får vara kvar idag. Jag tycker då att när man är med i partiet som jag har varit i 30 år, då finns det två delar man måste värna om i partiet. Man måste folkmobilisera. Vi har ju varit folkrörelse sedan 100 år och har då byggt makten ifrån folket. Står i lagen dessutom. Det är det ena som jag gjorde, och det har jag sagt nu i många sammanhang, att den här hastigheten som det sker med, det är inte folkmobiliserande. Det här är ju en fråga som skulle mobilisera om det får ta tid, om folk får sätta sig. Jag började tänka, det är 30 nationer med i NATO, vilka då? Jag kände mig borta. Alltså, och sen får vi se då vilka som är med. Så det är därför jag frågar. Och sen sätter man ett narrativ som jag blir skräckt. Alltså man ser det finns ett före och ett efter februari. Och jag säger det finns ju ett före och efter 1809 också. När vi var i krig sist. Eller 1949 när NATO bildades. Vad har hänt sen? Och där har jag en fråga. Dels så skulle jag vilja fråga SSU då. Är ni oroliga för folkrörelsen ifrån ett ungdomsperspektiv? Det är jätteviktigt att de där grabbarna du träffade i bastun gick de med i SSU. Så ska jag fråga då Pierre Schori. Du berättade, jag hörde på TV också prata om hur vi halkar in i Afghanistan. Att man borde utreda det. Hur halkar vi in i Afghanistan? För jag är rädd för när Xi Jinping i Kina kommer att inte erövra, utan att inkludera Taiwan i Kina, som Kina alltid har sagt. Vad finns det för länkar mellan NATO-länderna och USAs andra länkar ute i världen? Ja, det kommer in många olika aspekter utöver kvällens diskussionsämne. Det gör väl ingenting i och för sig, men du vill säga också någonting, Gunnar? En enkel fråga då. Vad är er förklaring till varför Sverige har haft så bråttom med att gå med i NATO och lämna in den ansökan? Förutom den enkla förklaring som vi har fått att vi måste följa Finland. Så tar vi också dig då, så får du sista som... Ulf heter jag. Jag har jobbat med internationella miljöfrågor tidigare liv. Varför? Jag vill säga så här. Då vi kom med i EU så... Det blev först en väldigt viktig, regeringen satte igång förhandlingarna, det blev en rad olika konsekvensutredningar och det blev en folkomröstning. Samma sak med EMU, och vi vet alla hur det gått. Varför kan man inte göra något motsvarande nu? Och den andra frågan, Macron, ni var inne på Europa. Varför tror ni att regeringen, också den svenska nuvarande regeringen, är skeptiska till Macrons initiativ? Det är självklart att det kommer att ta tid, men det, ja, har ni någon förklaring? Ja, om vi avslutar då, är det någon sista replik kring inläggen här, eller? Jag kan svara lite. Idag är det 10 000 dagar sedan vi gick med i EU. Det är ändå stort. Jag tror att mitt svar på din fråga och på frågan innan är att man inte har velat stå ensamma. Man har varit rädd för att vara själva
liksom, i Norden runt Östersjön med detta. Med bättre förklaring så har inte jag heller fått. Det är väl ingen som har fått. Apropå folkrörelsen, ja, jätteorolig. Alltså det är en jätteutmaning vi har, både i partiet och i SSU. Och det är nog, gäller nog alla politiska partier idag. Alltså SSU är ju störst med 11 000 medlemmar. Jag vet inte hur många medlemmar ni var när ni gick med SSU en gång i tiden, men troligen betydligt fler än så. Så det är en jättestor utmaning som vi jobbar med varje dag. Ja, en sista kommentar. Alltså din fråga om inrikespolitiska utvecklingen och förflackningen, det har ju mycket att göra med styrkeförhållandena i parlamentet också. Va? Och att man fick januariöverenskommelsen där man fick regera på ett borgerligt program i stora delar. Även om man sa att det var stora delar S. Det var i alla fall, man kände inte igen socialdemokratin. Och man har låtit då den här privatiseringen av skolorna, enda landet i världen egentligen, fortlöpa. Det är inte klokt. Va? Och det finns mycket sådana inslag som inte är klokt. Va? Och ursprungligen har det att göra med naturligtvis att vi har fått sådana som bred på åtta partier med olika uppfattningar som i sin tur grundas på globaliseringsvillkor där ekonomin, den sammanflätade ekonomin, gör det jävligt svårt för politikerna att hänga på. Därför är EU egentligen det enda rätta där. Så att, och sedan så din fråga hur det gick i Afghanistan, hur det gick så i Afghanistan. Ja, det finns massor av frågor ni kan ställa och alla svar finns i den här boken. Och jag tycker faktiskt att nu kommer ni aldrig få höra talas om en utrikespolitik egentligen. Så då kan ni läsa det och komma ihåg hur det var. Så spår jag min röst också. Men det var det här alltså att Bildt var, och Reinfeldt var ju här i regeringen när vi växlade i Afghanistan. Och man gjorde upp med Socialdemokraterna med då Alin som var ett talesman som var väldigt USA-influerad. Och det var ett jättemisstag. Och det gjorde också att under nu 20 år så har vi aldrig diskuterat på djupet. Vi har aldrig haft en europeisk diskussion egentligen som de diskuterar i andra länder. Utan vi har sagt varje år har samma som har satt ihop den där säkerhetspolitiska analysen från riksdagen. Det är samma män och kvinnor som år efter år har röstat för Afghanistan-kriget trots att alla vet att det gick åt helvete. Och så har de använt flusser bara. Och det är därför man vågar de inte utreda Afghanistan-kriget. Va? Och NATO är en organisation. Så att det är mycket som har förflackats och mycket grundades under de två Reinfeldt-regeringarna och också var väldigt svårt att i globaliseringens värld beta av och försöka återupprätta system som funkade bra. För att det liksom går inte nästan en revolution. Ja. Men vi hoppas på ungdomen. Ja. Ja. En förklaring på varför det går så fort. Din förklaring. Ja, det är väl två. Va? Finland har spelat väldigt skickligt. Va? De har ju alla skäl att försöka bli NATO-medlemmarna och de såg att Putin försvagas. Va? Så det är nu chansen. Va? Därför att de har påtvingad alliansfrihet genom VSB-pakten 1948 tvingades på att lämna ut territorium till Sovjetunionen och tvingades på politiken villkor som man aldrig har gillat, alltså då tog de chans bara. Och då gjorde de upp med amerikanerna att de ska ena sig och sa men nu ska både folket med oss och fick med oss va? Vi gick med, vi hade inte behövt gå med Finland. Jag menar, det är ju det här Finlands-argumentet är helt tokigt därför att det skulle bli dåligt film om inte vi går med. De skulle få artikel 5 som skyddar alla så fint. Ja, det blir det för starkt. Så att det där är då, ja. Men varför har vi då? Jo, sen är det då, tror jag, men det där kan nog Elisabeth som sitter med maktens struktur ibland, det är att man har bort frågan för valet. Mm. Ja, men jag tycker... En varm applåd till Lisa Bjerg som kommer.